John Silver tog sitt rövargäng och sökte sig norröver på ön, medan Dr. Livesey och von Edman begav sig söderut. Jim fick stanna kvar i fortet för att hålla ett öga på provianten. Jim, som var trött, lutade sig mot ett träd och slumrade sakta in. Plötsligt vaknade han av att någon ruskade honom. Pojkvasker, se så! Vakna nu! Hörde han en man med hes röst säga. Mannen såg mycket härjad ut. Vad vill du? Sa Jim, lite skärrad av sitt hastiga uppvaknande. Ursäkta att jag väckte dig ur din goda sömn. Ja, gott sov du, sa den härjade gamle mannen och skrattade lite med sin hesa, rossliga röst. Hade du inte snarkat så hårt så hade jag aldrig hittat dig. Nå, du undrar väl vad jag är för gammal uv, sa mannen. Bill Fors är mitt namn. Och jag är en förlist gammal sjörövare. Och om sanningen ska fram så har jag varit akterseglad i snart 15 år, sa man. Och sedan dess har jag levt i en gammal fuktig jordkula här på Skattkammarön. Och livnärt mig på fisk och kokosnötter. Det är allt ön kunnat bjuda på. Det var jag som spökade för er i natt, för att på så sätt skrämma er alla från ön. Men när jag såg att det misslyckades så har jag hållit mig gömd, tills jag nu fick syn på dig. Bill Fors berättade för Jim att han grävt ner skatten på ett annat ställe på ön. Han berättade också att John Silver var anledningen till att han flyttat på skatten. John Silver hade nämligen för snart 15 år sedan övergett och lämnat kvar Bill Fors på Skattkammarön efter ett våldsamt gräl. Grälet uppstod när de inte kunde samsas om vem som skulle behålla skattkartan. Och nu ville Bill Fors att Jim skulle hjälpa honom att försöka övertala de andra som var emot John Silver att överta skeppet själva. Alla som var på Bill Fors sida skulle då få vara med och dela på skatten. Senare på kvällen, när alla kommit tillbaka från sökandet, så smög sig Jim till Dr. Livesey och viskade vad han sett och hört tidigare på dagen. Dr. Livesey bad Jim hålla tyst med vad han sett tills han tänkte igenom situationen. På morgonen när alla vaknat kom John Silver fram till Jim och tog honom hårt i ena armen. Din lille filur, sa han. Jag såg nog att du smög dig till Dr. Lives igår kväll. Nå, berätta för mig vad du sa till honom, sa John Silver och vred om hårdare. Aj, sluta vrid inte så hårt, skrek Jim. Jag ska berätta om du bara släpper armen. Jim berättade samma sak för John Silver som han dagen innan berättat för Dr. Livesey. John Silver blev högröd i ansiktet och skrek så mycket han orkade. Förrädare! Hal ormar! Och samtidigt tog han fram sin gamla bössa och sköt upp i luften så det dånade. Vad står på? Ropade kapten von Edman, som just stod och ansade sina breda polisonger. Ett enda virvar uppstod i fortet. Ingen visste vad som stod på. De flesta sjörövare som hela tiden gick och misstänkte varann började kasta saker, härs och tvärs, och ett enda tumult uppstod.